vara precis som alla andra som bara går in i pendeltåget. Men jag måste ju ha ramp in, och det är inte helt lätt i och med att jag ska få som ska hjälpa mig. Och det blir inte naturligt för mig som är, vi kan åka spontanresande utan de här väntetider för att folk ska hjälpa mig in i vagnen och hjälpa mig ut ur vagnen. Jag är inte alls nöjd med hur de kommer fram till att det ska vara utan tågvärde. Jag tillhör ju de som faktiskt kan resa fritt och spontant. Nu till exempel kan jag bege mig utan vidare